Någonting är det som trots allt får hjärtat att fortsätta klappa lika energiskt nu som då. Nej, visst har jag tänkt och funderat ibland om det är det här man ska pyssla med. Spela dansmusik. Jag tog ju ett litet break för något, en tid sedan. Och då har man börjat rannsaka sig själv och fundera på vad tycker jag är roligt och vad vill jag göra. Men sen sa min fru till mig så här: är det inte bättre att du är borta och spelar så du mår bra? För du mår inte bra hemma. Och jag brukar säga så här att det här spellivet som man har varit i hela tiden, mer eller mindre, det är som ett virus. Man blir aldrig av med det. Någonting är det. Trots att den stora gyllene eran för traditionell dansmusik med största sannolikhet är något som hör historien till, snarare än framtiden. Med kunskap, tillförsikt och ödmjukhet inför det faktum att tiderna förändras för alla. Jag blev anställd 1987 då, och då var ju Mats Blad, så hade de ju jobbat upp sig till ett etablerat och ett starkt band. Så att jag kom ju in i exakt rätt tillfälle. Nästan lite orättvis för de andra som hade kämpat i 10-15 år, men det kunde inte jag hjälpa. Ja, det var ju en helt annan tid, för att för det första så fanns ju alla de här stadshotellen som hade dans 5-6 kvällar i veckan. Några som hade dans 7 dagar i veckan. Så det var ju speciellt liksom 25 bast att få en guldskiva. Och sen följdes det några år efter också som vi fick guldskiva fram till 1990. Det var ju fantastiska tider. Det var stort på den tiden. Men den där tiden kommer ju aldrig igen, eftersom man roar sig på ett annat sätt. Utbudet är större idag än vad det var på den tiden. Kanske för att man helt enkelt gläds åt det som var, men ännu mer för det man har. Här och nu. Jag har ju hållit på som heltidsmusiker nu i 12 år. Och dessutom var jag hobbymusiker kanske i 10 år. Så jag var ju aldrig med på den gyllene tiden, man säger, eller den gyllene eran då, som det var full fart. Alltså. Ja, förr var det ju mycket, mycket fler dansställen. Det var ju dansställ i varenda hörna eller buske. Idag är det längre mellan ställena och det är mindre folk som går ut på dans än det var då. När vi började med Blads, då satte vi ju lappar på med tejp på någonting, på mixtativet eller någonting sånt. Och sen tog ju vinden det och blåste väck det, och så, och då var man ju tvungen till att hitta på någon text, och efter 2 kvällar så var det ju den texten man hade hittat på. Ja, klart det. Det har förändrats, men branschen lever ju vidare och det känns ju bra. Vi har att göra och vi klarar oss och är lyckligt lottade som får pyssla med något som man tycker är fantastiskt roligt. Känner värmen från din. Ja, man är väldigt förhoppningsfull för varje spelning att det ska bli en bra kväll och få möta publiken ute och se hur de tar emot det man presterar, håller på att säga, sjunger till dem då. Här och nu. Krama mig hårt. När man står i en folkpark och där är fullt med folk och de dansar, de gör tummen upp för att de låtarna vi spelar tilltalar dem. Den kicken, alltså, det överlever en resa efter Norrland som är på 100 mil hemma. Det är en sån kick som man, yes! Det är ingen som förstår det. Man får frågan, hur orkar ni resa? Det är ju när ni står på scenen och ser 800 pass dansa och göra tummen upp. Jag får piggar på kroppen. Här och nu.
när man får det här ögonkontakt med folk och de ger en gillande blick och det är magiskt. Det är så nackhåren reser sig, man blir alldeles varm och nästan som man får hjärtklappning. Och det är en underbar känsla, så det är ju det som gör att man orkar år ut och år in. Krama mig hårt, viska mitt namn än en gång. Allt som du gör, allt som du är en sång som jag i mitt hjärta gömt. Det drömmar jag har drömt, det är du. Överallt och ingenstans, vi två här och nu. Överallt och ingenstans, vi två här och nu. För det är ju faktiskt så att det är få förunnat att livna sig på någonting som egentligen är en hobby och som är det absolut roligaste som finns. Ja, 100 mil är väl ingenting när man är kär och när allt slår in. Ett på väg saknar det så. Alltså det här dansbandslivet som jag lever, det har ju både för- och nackdel givetvis. Men i min värld så är det ju bara, nästan bara fördelar, för jag tycker det är så himla roligt. Vara ute och spela och träffa sina kamrater varje dag liksom och sådär. Vi har fått en fantastisk möjlighet nu att börja med Mats Blads här, och det är ju ett väldigt stort steg för mig. Så att allting är spännande det vi gör, och man märker liksom det, man har tagit en nivå till om man säger så att. Och jag tycker det är jättekul att stå på scenen och spela. Man blir glad, det känns i hjärtat. Det finns ju bara du, min kärlek är så stor. Ja. Det blir ni två. Säg vad gör väl avstånd nu. Huvudsaken är ändå jag och du. Tror du att jag i min bil bryr mig om 100 mil? Tror du att jag i min bil bryr mig om 100 mil?